Hej och välkomna till TV Sydväst. Ikväll har vi återigen Uffe Larsson med gäster. Och som vanligt så har han en spännande gäst. Men han får presentera gästen själv. Över till Uffe. Vilken vignett, vad lång och härlig. Välkomna ska ni vara och glad påsk, ska jag säga, till er som tittar på TV Sydväst och Sydvästmagasinet. Och till Larsson med gäster. Ikväll har jag en gäst som är en av våra, har varit med om mycket internationellt. Han har varit med i en internationellt världsberömd grupp, en varietégrupp. Som hette Veteranerna, och vi ska prata om det nu. Och här sitter Tommy Klatskov. Välkommen hit. Tack. För... Välkommen hit, Tommy. Tack så väldigt mycket. För det är nämligen så här att, ska vi vara riktigt ärliga, så är det så här att vi har haft många världsberömda idrottsmän. Björn Borg, Ingmar Johansson, och idag har vi Carolina Klyft och så vidare. Va? Och ishockey och fotboll, Nacka skolorna allihopa. Och artister har vi haft, och kanske Britt Ekland och hon som Anita Ekberg och så var sen har vi haft. Men världsberömda artister som har gjort sitt namn internationellt, och menar jag alltså som har varit i Las Vegas, jobbat med de stora. Det är inte många som har gjort, men det har du gjort. Ja. Med Veteranerna. Ja. Och för er tittare som inte minns Veteranerna, så ska vi snart få se lite mera bilder. Men inte nu först. Först ska vi prata lite grann. Tommy, Veteranerna var alltså en grupp som bestod av blivande gymnaster, kan man säga. Alltså, du pratar inte om gymnasium utan gymnastik. Riktiga gymnaster. Ja. Mm. Och hur kom ni på själva idén med att göra roliga grejer över en plint eller en bock? Det är alltså så länge sedan, så det är svårt. Historierna förändras. Ja. Men ska vi vara riktigt ärliga, så var det säkert våran gymnastiklärare, Lars Hildeberg, som i sig blev till slut en liten kultfigur i den världen. Mm. Men han var ledare för Kransen Gymnasterna, som var en ganska stor förening, en ledande förening i Sverige på början på 50-talet. Och där var vi elitgruppen då. Och en dag så ska vi ha någon årlig soiré, och han säger, nej, vi måste göra något, vi måste hitta på något kul, grabbar. Mm. Kan inte springa hem och leta efter lite kuddar och lösskägg och gamla kläder så ni ser ut som gamla gubbar, och så kan ni hoppa över plinten, sätta ihop någonting. Mm. Ja, vi nappar på det där då. Mm. På den vägen blev det. Nej, men jag läste ett klipp någonstans, Tommy, där det stod, det börjar med en låda på morsans vind. Ja, det är det. Det var ju de här gamla brudkisterna förmodligen som vi grävde fram det på vindarna. Det var, ja. Men innan din karriär blev internationellt känd varietéartist, så hade du alltså tänkt att bli gymnast eller gymnastiklärare, eller? Nej, jag ville ha en butik. Ja. Så jag hade utbildat mig inom textil, försäljning på Stockholms stads handelsskola. Och karriären var liksom spikrak. Ja. Jag skulle bli butiksägare och syssla med kläder, konfektion och skrädderi och så. Alla killarna hade professioner. Några gick på universitetet, några var redan ute och jobbade. Ja. Men
gymnastiken var ju vårt gemensamma, så vår hobby. Ah. Och vi ville bli landslagsgymnaster. Ah. Och vi var på god väg. Ah. Några hade tävlat i svenska mästerskap, alltså för juniorer. Vi var påläggskalvar, sa man, till gymnastiklandslaget. Ah. Då hände det här. Ah. Vi ska nu ta och se. Och nu så gör jag ett litet klartecken till kontroller. Om vi börjar rulla bilderna från Råsunda, för jag tror inte det är något ljud till dem. Så jag vet inte om vi kan prata samtidigt, men vi gör det. Ja. Jag tror bilderna kommer här. Vad är det här vi ser, Tommy? Det är 1958, fotbolls-VM. Aha. Och det finns, det här är både roligt att få komma dit och samtidigt finns det en annan sida av det. Det här är 1958 som jag sa, och vi har fått ett gage på 75 kronor. För hela gruppen? För hela gruppen. Det räckte knappt till taxiresan nu. Och det fick alltså, och vi fick punka på vägen också, kom jag ihåg, på våran bil som körde redskapen. Svenska gymnastikförbundet fick reda på det här. Och vi blev proffsförklarade. Så någon vecka efter det där så var vi proffs. Jaha. Och vi fick inte tävla längre. Om det är någon som är tillräckligt gammal så kommer ni kanske ihåg Dan Wern och de här som hade fått betalt och blev proffsförklarade och karriären var slut. Ja. Och så var det även för oss. Men vi fick inte tävla längre. Och det kan väl också vara lite avundsjuka, va? Jag vet inte vad de här amatörreglerna, alltså de var så jäkla strikta. Då var vi så ledsna, så sura, så förbannade. Mm. Idag kan vi väl tacka Svenska Gymnastikförbundet för knuffen på vägen. Du, det här programmet då som ni gjorde, alltså, det var ju VM 58 i fotboll då. Fotboll. Och som en liten förgrej här då, kan man säga, förövning, förband. Folk kommer och sätter sig och allt sånt där, ska de ha något att titta på. Men hur lång tid tog det för att sätta ihop den här lilla showen då? Ja, där så hade vi kanske tränat ett par veckor på det där, på att få ihop det till det som syntes där. Vi hade ju 50 meters ansats ungefär. Och det är ju väldigt roligt att se någon springa 50 meter och hoppa över plinten. När vi var färdiga sedan, eller om vi går tillbaka till Las Vegas, eller fram till Las Vegas, så kanske ansatsen var 3-4 meter för att det skulle gå fort. Det måste bli tempo. Var det här någonstans tanken föddes att det här kan bli en kul grej? Nej. Inte? Nej. Det tog 3 år ungefär ifrån det där. Men vi hade ju känslan ändå att vi skulle ge igen på något sätt. Vi skulle visa dem. Både i klubben och i gymnastikförbundet. Mm. Så att vi hyrde gymnastiksalar runt om i Stockholm. Idag åker jag förbi egentligen den gymnastiksalen när jag var på väg hit. Uh-huh. I Midsommarkransen där E4 går idag. Skolan står kvar men inte gymnastiksalen. Nej. Och där kom en dag Allan Schumann och Hasse Wallman. Och de hade hört talas om att det är några tokiga killar som tränar den där lokalen, gymnastiklokalen. Och det var vi. De kommer in, knackar på, kommer in och presenterar sig. Och så tittar de lite på oss och så blir vi bokade på, jag tror det är Stora Famnen, som Hylands program hette då, 1959. Ja, men, nu förstår ni, jag tror det är Tyskland vi har nu. Och nu ska vi se på, för er som inte vet vad veteranerna var eller är, för veteranerna finns ju fortfarande dock än bara på papper och i minnenas bok. Och för er som inte då kommer ihåg eller vill se det igen och minnas och skratta lite, så kommer vi visa nu ett uppträdande från Tyskland, är det? Ja. Och det är ett program som heter Roberto Blanco Show. Ja. Mm, Roberto Blanco var typ en hyllan. Han hade ett program varje lördag kväll med säkert 7-8 miljoner tittare. Ja. Okej, då tar vi och tittar på det och det kommer nu. Meine Damen und Herren, Roberto ist offensichtlich, ist er jedenfalls noch nicht hier. Also werde ich für ihn einspringen. Ich habe die Altherrenriege schon bei den Proben sehr bewundert. Diese Veteranen haben schon Aerobic gemacht, als Aerobic noch gar nicht Aerobic hieß. Sie wurden oft kopiert und nie erreicht. Hier nun für Sie aus Schweden, the original Veterans.
Sind die nicht fantastisch? Die Veterans! Thank you. Thank you. Thank you very much. Die Veterans nochmal. Det är helt otroligt. Jag måste säga det. Hur många tittare var det här? Jag tror det är Tyskland. 7-8 miljoner. I hela Sverige? Ja. Det är sånt här program, vet du. Ja. Om vi backar tillbaka nu lite grann här. Mm. Vi måste hitta en startpunkt, tycker jag. Ja. När ni bestämmer er då för att börja uppträda professionellt som veteranerna, hur kom ni på namnet Veteranerna? Det var ju den här gymnastikläraren då. Han tyckte ju att vi skulle se ut som gamla gubbar. Och gamla människor är ju på något sätt veteraner i någon fattning. Ja. Och då, så till början så kallade vi oss för veteranshow. Mm. Men det klingade inte så bra. Så det böt vi kanske efter 3 år. Mm. Jag tror i början i folkparken så hette vi veteranshow. Mm. Nu såg vi här då i uppträdandet här. Det fanns en storyline som man säger på tv-språk. Då. Det finns ju, alltså den här lilla Olle Sjöman, han lyckas ju aldrig. Nej. Och alla jävlas med honom. Mm. Och han kommer aldrig upp. Och när han väl kommer upp så får ju du en känga där. Ja, Tommy var alltså spanjoren, ska vi säga. Ja, ja. Ja. Eller hur? Ni tänkte igenom det där? Ja, det är minsta detalj. Och Olle var ju den komiska begåvningen av oss. Uh-huh. Jag har ju aldrig känt mig själv som en komiker, utan det här är ju en pusselbit. Och min pusselbit är att vara den snabba, kvicka, som gör snabba volter. Några andra var mer komiska, hade bättre komiska framtoningar. Mm. Olle var den stora talangen. Det visade sig också när vi gjorde... Vi var alltså Sveriges första stuntgrupp. Så när man skulle... vad heter de? Åke Frisk? Eller vad heter de som gjorde det här? 30 pinnar buk, 3 dagar i byn. Ja, Ragnar Frisk. Ragnar Frisk. Ja, ja. När Ragnar Frisk gjorde de här filmerna så ringde han till veteranerna. Ja. Och så sa han... Grabbar, vi behöver lite stunts här. Mm. Och så kom vi och så säger jag, har du någon manus då? Nej, men ni får hitta på någonting. Det gick inte att skriva manus till sånt där tydligen. Och då hittade vi på, då fick vi lite fritt spelrum. Och så gjorde vi, vi ramlade ut från fönster. Vi var soldater som var sjuka på sjukhussängen. Och när syrorna gick ut så klättrade vi upp på väggen och gjorde volter. Och så kom hon in och med gipsade armar och då låg vi i sängen. Ja, vi skrev egna manus till de där 30 pinnar med. Det blev en hel del såna här filmer. Sen tog du fart då. Du var folkparker. Folkparksforum 61 slog vi igenom. Mm. Med Laila Westersund. Ja. Och 62-63 var vi, om jag minns rätt, Sveriges mest bokade folkparksakt. Och då menar man mest bokade. Hur många jobb gjorde ni en sommar? Ja, hur många gör man idag ungefär? Jag vet inte. 150? Nej. Inte vet du. Nej, det gör man inte. 17, 20, 25. Ja. Då är det mycket. Okay. Vi gjorde 90 parker. Och kanske flera uppträdanden om dagen. Alltså räkna ut hur många lördagar och söndagar det är på en sommar. Mm. Så att de här folkparks heter folkparkernas centralorganisation där satt ju gubbarna och bokade oss och alla ringde utifrån landet och skulle ha oss. Och de räknar inte med liksom att det är 3 mil från Falun till Mora, va? Det var så här pilkastarturné. Ja, precis. Så att för att hinna så fick vi åka i kläderna så hette jag jäkla 150 kilometer i timmen med släpvagn med såna här små hjul på. Så att den hängde i luften efter oss. Och på den tiden var det avdrag för gaget om man kom för sent också? Ja, de var ju tuffa. Vi var inte så stora ändå. Så att vi kunde liksom diktera som vissa artister kan. Och som vi kanske kunde på slutet av karriären. Men då kunde det bli avdrag. Det här är alltså då någon form. Man kan säga att det är en varietéakt kan man säga. Ja. Det är en showakt kallar jag det för. Ja. Och det är ju roligt. Det är ju menat att det ska vara roligt. Ja. Kommer du ihåg eran premiär, professionella premiär, och när ni fick de här skratten, att kommer du ihåg den känslan? Ja, alltså skratten kom ju redan från början. Redan 1958 så skrek folk. På Råsunda? Ja, och tyckte det var jättekul. Och undan för undan, 1963 så blev vi första utlandsjobbet i tv i Paris. Och sen blev vi några så här handelsresande i tv-shower. Varenda land i Europa skulle ha veteranerna till någon tv-show. Mm.
Och det var ju för att vi var roliga. Alltså, vi pratade ju inte. Det var ju visuell komik. Ja, det fungerar ju internationellt. Alltså. Ja, ja. Så att, och det var ju tacksamt. Det var ju bra att vi inte lärde oss att snacka, så att säga. Nej, precis. Nej, det hade nog inte fungerat. Nej. Och sen blev det då den internationella karriären. Du frågade liksom när vi blev professionella. Ja, ja. Då var det så att vi hade ungefär 3 års kontrakt liggande som hade kommit in. Ja. Vi kunde inte ta de här, vi kunde inte skriva på dem. Vi hade jobb, det var studier, det var massa saker. Och då säger vi till varandra, vi försöker få, vi testar om vi tror att vi orkar med att jobba varje dag. Mm. Och då fick vi ett arbete, säger man ju inte jobb på artistspråk, va? Nej. Artister jobbar aldrig, nej, vi uppträder bara. Ja. Ja. Så att vi skulle få uppträda på Tivoli i Köpenhamn en månad. Mm. Och det blev våran test, så att säga. Efter 3 veckor samlas vi på hotellrum och säger, ja grabbar, vad gör vi nu då? Ska vi hoppa på det här? Ska vi signera för 3 år? Då var vi 10 stycken. På Råsunda var vi 14, men när vi började i parkerna var vi 10. Så 1966 är vi 10. 3 stycken säger nej. Nej, fan, jag fortsätter att snickra och vad de nu gjorde då. Mm. Och 7 av oss skrev ett avtal med varandra. Mm. Mm. Och skrev på de här kontrakten. Mm. Och sen drog vi. Mm. Och det började med Olympia. Mm. I Paris, 3 veckor med Sylvie Vartan och Johnny Holiday. Mm. Och sen iväg till Japan, 6 månader, 42 städer i Japan. Mm. Över hela Japan var 42 vi. 42 städer, ja. Och det var en rysare, för alltså, det är så svårt att komma ihåg alla detaljer. Men på andra sidan jordklotet, vi är ganska färska och nya. Vi har nyss blivit proffs, även om vi har hållit på 8 år som halvamatörer. I någon liten smått Sendai, en liten stad, du vet inte var den ligger. Nej. Sendai, någonstans i Japan. Ja. På någon bakgata på någon fish market hamnar vi. Uh-huh. Så ser du en stor affisch på veteranerna. Är det här möjligt? Liksom? Uh-huh. Det var klistrat över hela Japan. Varenda stad vi kom så var det klistrat affischer. Och i naturlig storlek överallt. Så att det var ju det var ett enormt genomslag. Mm. Mm. Men det här... Med svår publik. Ja, det var det. Ja. Japaner skrattar inte. Nej de tar hellre harakiri, så att säga. Man gör inte bots och sitter och gapskrattar. Nej. Blir lite sådär. Så applåderar man efteråt, va? Ja, men en gång, om jag får hinder kommer vi ut, börjar och göra det vi ska göra, och ingen reaktion från publiken. Uff. Och alltså ett komiskt akt som inte får några skratt, och det här ska det sitta, här ska skrattet komma, precis nu ska det skrattas. Och vi börjar liksom prata och titta på varandra, säger vi vill öka, vi måste göra någonting, gör dubbelvolt någonting. Ingenting. Och när allt är klart, efter 8 minuter och inte en applåd, så bockar vi, tittar på publiken. Då tar 5 000 människor var det i publiken. Ja. Alla tar upp en servett och vinkar till oss. Nej. 5 000 människor med vita servetter. Ja. Och så när vi kommer ut, då står hela ensemblen och skrattar. Då får vi reda på att de har presenterat oss på japanska och säger, de här killarna är så bra, men det är ingen idé att ni applåderar, för de är döva ifrån Sverige. Så om ni tycker det är bra, så ta servetten och vinka på slutet. Så där satt de. Men hur kunde de att ni var döva? Va? Varför sa de att ni var döva? Practical joke. Det var i slutet på turnén, så de skulle göra ett practical joke på oss då, manager eller något sånt där. Så de hade och vi förstod inte vad man presenterade. Va? Nej. Och så står hela ensemblen bakom scenen och bara gapflabbar. Alltså, där har vi jobbat i 8 minuter och inte en applåd. Alltså. Vi var helt förstörda. Alltså. Vi vågade nästan inte gå ut på en scen igen efter det där. Ja, det är sånt där som också händer. Ja. Nu är det så här då att många har ju då en dröm. Alltså, nu läste jag idag att
Peter Jöback ska eventuellt uppträda på Broadway med Kristina från Duvemåla som Björn och Ben har skrivit. Och så, va? Men någonstans finns det en dröm om Las Vegas. Mm. Och jag tror vi har en snutt här på en skylt som kommer nu här. Tror jag. Alldeles strax. Las Vegas. Titta, där har vi den. Mm. Och det här är då, jag tror den rullar också. Och då så ser man ju, titta. Och när man då ser denna skylten, då vet man, nu är det showbusiness alltså. Mm. This is a fun place. Mm. Och där var du. Ja. Du var där med, vet, ni kom till Las Vegas. 1967 i december. Ja. Och hur var det då? Jag var 24 år. Ja. Och vi var ju så pass bevandrade nu i showbusiness. Vi hade varit runt lite grann och alltså vi blev proffs 66 och 67, det är ungefär 1,5 år senare. Mm. Det var ju drömmen. Det var den drömmen, Jöback på Broadway. Mm. Artist att komma till Las Vegas, till de här stora showerna, de här stora hotellen, gagerna som var... Säg det du. Skyhöga gager. Ja, det var höga gager. Ja. Mm. Så att, de tjänar lika mycket som P.G. Gyllenhammar. Jag köpte en... jag beställde. Jag gick in på en bilfirma och beställde en Camaro Sport. En Camaro Sport. Och då fick man bläddra en bok och säga, jag vill ha den där färgen, jag vill ha de där kläderna. Eller klädseln och sådana lykter och så här. Rallysport då, sådana här lykter som går så här. Och det är alltså 1967 och jag hade köpt bilar ungefär för 500 kronor innan. Så efter en månad levereras den, då är den alltså skräddarsydd till Tommy Klaskov. Och det var ju det är sådana där pojkdrömmar. Vad stod det på regnskylten då? Stod det Klaskov? Nej, det hade de inte börjat med, utan det var en Nevada-skylt. Men det var stort. Och kunna göra. Ja, men alltså, det är ungefär som Zlatan nu när hans största dröm när han blev proff var att beställa en bil. Ja, men det är en dröm då. Ja, men titta på alla de här unga fotbollsspelarna nu. Och de är väl värdare. För de underhåller hela Europa när de spelar. Alla sitter och tittar på dem. Och stryk får de också. Och stryk får de och det är jobbigt som fasen. Men vad har de? Ja, de har Ferraris, de har de värsta bilarna. Det kostar miljoner. Mm. Men de har ju råd med det. Och det är en dröm. Mm. Varför ska man inte göra det när man är grabb? Mm. Ja, självklart. Mm. Men nu har jag femma gymnastik. Eller tjej. Ja, det också. Jag har femma gymnastik, men jag kommer aldrig så långt då. Mm. Jag har ju sådana här kort på SL-banan. Ja. Skräddarsytt. Men du, jag håller upp en skylt här nu, ska jag säga. För att jag vet att en del drömmer ju bara om att få jobba med vissa personer. Men vi har här lite, jag håller upp lite kort, ska jag säga. Jag har du här. Kort jag har massor med kort som du har... tagit med. Ja. Vi börjar med vi tar det sista, bästa. Vi tar det. Här har vi nämligen ett kort från, jag vet inte, det här kanske inte är från Las Vegas, men i alla fall ett kort som visar att ni är internationella. Vi sparar det bästa till sist, tänkte jag. Jag har det här. Ja. Vad är det här ifrån, Tommy? Ja, kamelen är från Afrika, men bilden är ett haken på Cirkus Scott i Stockholm, eller Örebro. Ja, då var det inte så märkvärdigt, tycker jag. Nej, det var inte så märkvärdigt. Men, och det är samma kamel. Ja. Men nu börjar närmaste grejer här. Här har vi en snubbe som vi känner igen, som tyvärr har gått bort alldeles för tidigt. Ja. Sammy Davis Jr. Mm. Som ni alltså jobbade med. Jag tar bort mina fingrar där så ser jag lite tydligt. Där. Mm. Så, ja. Ska jag peka på vem han är? Ja, peka på Sammy Davis. Där är Sammy Davis Jr. Och där är jag. Ja. Mm. En av världens största artister. Mm. Då. Mm. Träffade du honom när han var på börsen här senast? Eller? Nej, alltså det är ganska fantastiskt. Alltså, det var Frank Sinatra, Sammy Davis, Liza Minnelli som var på börsen. Ja. Och vi har jobbat med alla tre. Ja. Mm. Och det är bara ni som har gjort det. Jag jobba igen. Vadå? Nu sa jag jobba igen. Ja, men det är bara ni som har gjort det. Ja. Alltså det är ju en dröm för många, va? Ja. Och här ser vi då... alltså bara bland svenska artister är det bara vi. Det finns ju amerikanska artister som har jobbat med dem. Mm. Men jag har jobbat med Roger Moore, det har inte du gjort. Nej. Nej, jag har gjort. Det är typ så här, vi kan byta bilder kanske, du och jag. Och John Cleese har också jobbat med. Ja. Nej men du, här har vi en skylt då. Här har vi en bild. Alltså det är så svårt när man vet inte vilket. Om jag håller så håller jag. Ja. Då står det Sinatra,
The Father, Sinatra, The Daughter, Sinatra, The Son. Alltså det är tre gånger Sinatra. Mm. Och så står det Pat Henry. Och så står det Woody Herman. Där ser man så Woody Herman. Ja. Och så har vi The Veterans längst ner. Ja. Ja, och där alltså, här är det vilket hotell där, är det? Det där är Harrah's Hotel i Lake Tahoe. Ja. På gränsen till Kalifornien. Ja. Där började vi våran turné över USA med Sinatra. Med Sinatra, pappan, Nancy Sinatra och Frank Jr. Och så de där andra snubbarna då, Woody Herman och veteranen Pat Henry. Mm. Och beviset då att ni har jobbat för Frankie Boy, det kommer här så. Titta, det här är en tung bild. Titta här nu. Det är alltså, jag håller, är det sån, Anita och Televinken, hon visar alltid bilder. Fick man vrida så att det skulle bli blänk. Där ser vi Frank Sinatra. Ja. Den där bilden med kamelen, den var ju från Stockholm där med cykelskott. Ja. Och det här är från Caesar Palace backstage i Las Vegas. Ja. Mm. Sinatra hade ett omklädningsrum. Ja. Där man brukar liksom ha något cigarett att bjuda på. De hade en sån här stor glasskål bara med paket av cigaretter, så folk tog ett paket. Hur var han då? Jo då, han har hoppat över våran plint. Han har det? Mm. Ja. Men en gång så fastnade han. Så brallorna sprack. Så de fick liksom ta in och sy dem, för han skulle på efter 15 minuter. Jo, han brukade, när vi värmde upp för honom då. Mm. Och ofta så kom han när vi höll på värmde upp innan ridån har gått. Mm. Och ville latcha och hoppa och fråga hur vi mår och allt sånt där. Och så skulle han späxa och hoppa över plinten då. Och fastnade han en gång. Nej. Men han var schysst då? Jätteschysst. Ja. Det finns många historier runt Frank Sinatra. Jag känner inte till någon av dem. Och ska jag göra en egen bedömning så... Det är säkert mycket... Ingen rök utan eld. Men vi såg ju ingenting utav det. Men du hade ju en stående invitation till honom. Ja. Det skrev han en gång i... hade en sån här liten svart bok som man skriver upp adresser och telefonnummer i. Där skrev Frank Sinatra sin adress. Och så skrev han att jag var välkommen på engelska då. Förklart, han hade inte lärt sig svenska. Skrev han att jag kunde komma när jag ville till Palm Springs, till hans residence. Var han inte hemma så var jag bara att knalla in och bada och ta en drink eller något sånt där. Ja, han var generös. Mm. Han var generös med garaget, med alla såna här frills runt omkring. Vi åkte med privatjet mellan alla shower. Vi fick inte bära väskor, det var röda mattor. Mm. Vi landade aldrig, eller vi gick aldrig genom några huvudingångar, utan det var alltid bakvägen med bilar upp till planen. Mm. Så det var ungefär som jag kan tänka mig att rockartister reser runt. Och allting var uppställt och klart när ni kom. Ja. Mm. Ja. Mm. Med rockartister, då är det mycket tjejer runt omkring. Var det också då? Nej, det var ju väl det enda vi har saknat. Alltså. Vem vill ha en sån där clown, så att säga? Ja. Nu vet jag då att den här akten vi såg då, som vi såg bilder på nu från Tyskland, det var ungefär 8 minuter lång. Mm. Och det var så lång eran act. Det var alltså så, nummer heter jag också, act. Mm. Så lång var den. Och då jobbade ni alltså i Las Vegas. Ni jobbade alltså 2 gånger per dag. Ja. 8:30 och klockan... Showen började väl, första show tror jag var 8 eller 9 eller 10 var första show, jag kommer inte ihåg nu. Och midnatt show klockan 12. Mm. Och under sommaren på lördagar så gick vi på klockan 3 och gick av 5, så då gjorde vi 3 shower. Mm. Och sen var det och hem och sova och sen? Hem och sova, men vi hade faktiskt gjort så här i Las Vegas att vi hade köpt en båt som låg nere i Lake Mead. Så vi brukar åka hem, sova, upp tidigt, och tidigt menar jag redan vid 8-9, ner till Lake Mead, tog båten, åkte ut till en ö, och där hade vi ett tält som vi hade liksom stulit en ö, gjort den till vår. Så där hade vi tält och vi hade grill och allting där ute. Så landade vi på ön, sov, grilla, käka, åkte vattenskidor hela dagen. Och så sov vi. Och sen när det var dags och tillbaka till showen och hem och duscha och sådär. Så gjorde vi, så där levde vi nästan
ja, ett halvår. Mm. Och sen började vi spela golf och då blev det mycket golf och tennis. Och det är mycket fritid. Mm. Men nu är det så här, det är inte bara att gå in och göra numret, utan ni putsade hela tiden. Det var någonting. Vi ska gå och titta, vi har lite bakomreportage och det kommer nu. Ja, snubblingar och felstamp och sånt, det är ju tränat i detalj. Och därför när någon lägger av så blir vi verkligt ställda. Men nu har vi ett skarpt gäng här och vi är snälla mot varandra. Inga som bara hoppar av så här helt apropå. Utan vi har avtal med varandra. Det tar, 6 månader minst. Innan någon kan sluta från han säger upp sig. Vi tar en till då, från början. Det här golvet, det är hårt. Ja, skit i det. Det ligger järnbalken. Men jag är ju hård, jag med. Lite bråst. Så där ska du sitta. Precis så där ska du sitta. Okej, vi tar det. Då är det kalas. Är du med? Hej, då går vi. Ja! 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 Hej! Hallå! Jag missar igen. Missar du? Ja. Jag kommer inte över. Normalt står den så där. Ja, men det där var inget vidare alltså. Bra, närmare. Inte för nära. Nej, det där är för nära. Absolut. Du gör det normalt alltså. Ja, jag måste göra det. Hoppa ner. Ja, vänta. Ja. Ja, och sen. Så där. Då kommer jag. Där. Står den verkligen så nära? Ja. För att det måste kunna slå i vad riktigt. Det måste kunna skjuta i så att det blir just det. Effekt. För står han rätt upp så här va? Så. Ja, det går ju. Då slår han i kanten då. Och då går det, kan den glida bort. Då glider jag. Då kan den glida ut den här vägen. Det förstår jag mycket väl. Så. Men det har den ju inte gjort nu. Nej. Men grejen är bara att du måste lyfta den där centern. Och så att den är rak. Okej. Men okej, vi kör hela grejen. Ja, jag från, hoppar och kliver av och sen lyfter jag. Du kommer därifrån, jag spelar. Sista stampen på bredan här. Jag kör utan skynke här. Ja, jag står här. Så kommer du. Ja. Hoppa en gång så åker jag ner. Så, okej. Okay. Och så igen. Nu. Här, nu är vi inne. Nu är vi. Okej, så lyfter. Nu kommer jag. Ja, nej. Upp! Utspel! Åh, hej. Det är riktigt bra. Vad är det som har hänt? Jag kommer att gå ner. Stå kvar. Olé! Hur känns det? Ja, skönt. Men den är aldrig... Det är nog fel. Den är... Titta på utrymmet emellan. Ja, det var han drar ner sina... De var rätt bra inspring. Ja, men det här är precis fel. Det är för långt. Det är absolut något som var fel. Den här ramlar bak så glider han. Okay. Det kände jag också, vet du, på mitt upphopp sen, om det är så här långt ifrån. Ta den en gång till. Ditt upphopp var ju lätt. Jag kände ju inte så mycket. Ja, därför att jag var tvungen att hoppa ända upp på kanten. Men... En gång till. Se vad som hände. Ta lite mer koncentrerat. Okej. Där är du. Okej. Ja, det är nu. Tack. Nu går den. Ja. Nu går den upp. Ja, 3 på mål. Kommer jag där och så upp. Och så kommer jag. Upp. Upp. Här! Okej. Det är det. Vad är det? Jag kommer ner. Släng upp den, Johnny. Så. Så. Bra. Rampare, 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 rampare. Hur var det? Jo, det känns bra. Här är alltså då vad vi ser då. Det är då en repetition. Mm. Men det hände ju då att ni gick ner efter showen också, på nätterna. Mm. Det var inte alltid möjligt att träna på dagtid, för då kanske rummet användes till någonting annat och så vidare. Så att, men klockan 3 på natten eller 4 på natten eller på morgon, hur vi nu vill säga, så då var det alltid ledigt när showen var slut. Och då kunde vi gå ner och träna på de här detaljerna som förskjuts, som förändras, det blir monotont, man gör fel och de där detaljerna, det är det som är det absolut viktiga i komiken, att de sitter, att de finns. Mm. Och då måste man gå ner och träna på det. Kan vi stå där och nöta i ett par timmar? Mm. Ja, även om det sitter
så måste ni under de här 8 minuterna vara så fruktansvärt koncentrerade på vad ni gör. Mm. För att släpper ni en tiondel i den här farten, och då är olyckan framme. Det blir en förskjutning eller en olycka. Ja. Någon skadar sig. Och ni måste ha skadat er många gånger. Ja. Olle, den lilla roliga sjömannen, han råkar väl mest... Ja, han är den som har fått mest stryk. Ja. Han hade ett knä som alltid krånglade. Han hade en rygg som var i alla fall runt på 80-talet, så var ryggen helt förstörd. Ja. Fick gå till kiropraktor nästan var och varannan dag med honom för att knuffa det rätt, kotorna. Ja. Så det är en baksida. Skotten hade... han hade nästan allt. Han var som en kamel. Han hade vatten i knäna. Ja. Jämt. Kortisonsprutor och... Ja. Det är en baksidan. Mm. Vi tar det. När ni då gjorde de här 8 minuterna då... Alltså jag minns ju veteranerna så väl. Jag såg det alltid när det var på tv. Och jag skrattade alltid åt er. Och jag tyckte det var ett fantastiskt nummer att se hela tiden. Ja. Även om man... Det är som julafton. Man vet vad som ska komma... Och slutet och såna där saker. Ja. Men var det någon gång... Hann ni tänka ut nya gags någon gång? Eller blev det bara... Eller bara i någon citationstecken. Men körde ni det här då? Ja, de kommer ju inte bara i sömnen. Nej. Utan man framtvingar dem genom att gå ner på scenen. Ja. Och spåna. Antingen så tränade vi på en detalj som vi såg på den här filmen nu. Som förresten var från... Tropicana Hotel 1974 tror jag det var. Mm. Men om vi bara gick in och spåna helt fritt, då kunde man komma på de tokigaste grejerna. Mm. Och men för stora förändringar var vi inte intresserade av. Vi ville förbättra, men vi lyfte inte ut ett chock och tog in något helt nytt eller så. Vi förbättrade hela tiden. Och det går att förbättra. Mm. Ni var i Las Vegas då. Hur länge var ni där? Jag menar, på ett ställe. Hur länge var ni på samma ställe? Totalt har vi varit och uppträtt i Las Vegas i 5 år. Ja. Men i ettårsperioder. Men en show går i regel 1 år. Och då har man ett kontrakt för 3 månader och prolongation. Och är man inte tillräckligt, är man inte bra, så åker man ut efter 3 månader, så tar de in och ut. Men showen, produktionen går i regel ifrån nyår till julafton. Och sen byter de produktion. Och så kommer in nya akter. Och då åker man någon annanstans. Så att, vi var i ett antal omgångar då, 1 år i stöten i Las Vegas. Och så blev det andra ställen. Vi uppträdde i Atlantic City på Resort International. Det var ett stort kasinohotell i Miami 1 år. Vi var i Puerto Rico 1,5 år, i San Juan på Americana Hotel. Vi var i Bahamas i 5 år på raken. Mellan 2 öar. Freeport, Grand Bahamas och Nassau, Paradise Island. På 2 stora kasinohotell. Och de showerna och Atlantic City, det pågick i 6 år utan uppehåll. Bara uppträdde hela tiden. Och det producerades av Tibor Rudas, som också är känd som den som har de här 3 tenorerna. De kända tenorerna som turnerar runt världen. Det är samma kille. Han var våran arbetsgivare och producent i 6 år. Men hur, Tom, är det då så här, när man spelar teater då? Det är kanske, man kan jämföra arbetet på scenen, så att man står på en scen och man ska underhålla en publik. Men ibland så känner man då, vilket man inte ska säga, men vissa lördagar när man ska spela dubbelt och det är en lång pjäs och man vet och man börjar tänka, nej det är lite jobbigt alltså, men och man känner, åh nej, inte en gång till, och så man kan gärna gå hem, men belöningen är den nya publiken. För det är alltid ny publik och man får alltid nya reaktioner. Men jag menar, vad kände ni då som gjorde det 8 minuter år efter år liksom? Publiken. Det var så enkelt alltså. Inte pengarna. Nej. Alltså när du står på scen så är det bara publik. Det finns inget annat. Det är instant reaction. Och vilket jobb
kan du gå till mm. där du får applåder och standing ovation mm. från det du kommer in på arbetsplatsen till det du lämnar. Så jag menar, det är ju ett fantastiskt privilegium. Mm. Sen, vi är så lyckligt lottade. Sen vet jag en gång när ni var väldigt nervösa, det var när en viss herre satt i publiken. Elvis Presley. Just det. Mm. Det var ju, du vet, som hållit på så länge, att man står ju ibland och tittar, hur ser publiken ut, hur reagerar de, och så helt plötsligt så säger, fan, det är Elvis. Ska vi jobba för Elvis? Ska vi uppträda för Elvis? Ja, då blir man lite extra nervös. Uh-huh. Mm. Det är bra att vara nervös när man ska gå på scen. Men det var roligt. Tröttnar ni? Det är en ärlig fråga. Du kan säga vad du svarar på vad du vill. Men tröttnar ni på varann någon gång i gruppen? För att en popgrupp som håller på länge och mycket kan ju tröttna på varann till slut. Skitsaker som dyker upp. Men vad hade ni för knep för att hålla ihop så länge? Ja, för det var ju många år. Jag tror att, alltså, det här kan ju kännas fabricerat i efterhand. Mm. Men jag tror att knepet är som ett lyckligt äktenskap. Mm. Hur kul är det att vara gift med samma dam i 20 år? Ja. Det vore jätteroligt för mig. Jag lyckades på en 9. Ja, det ser du. Men det kan faktiskt vara väldigt roligt om det funkar. Om man jobbar på äktenskapet. Ja. Och det tror jag alltid. Man blir kär och det är kul och bröllop och fest och så. Och så är det lätt att dalla. Om man inte jobbar på det. Och vi jobbade på våra kamratskap. Att vara vänner. Vi jobbade på det. Vi kunde ju enkelt lista ut att om vi börjar slåss och bråka på varandra, då blir någon sur och går. Mm. Och kommer inte tillbaka. Mm. Så att det fanns skrivna avtal som reglerade hur vi skulle uppträda mot varandra. Mm. Vi hade alltså uppträdande kod i avtalet redan 1966. Självklart blir man förbannad på varann, men en regel som då gällde, det var att aldrig bråka innan man går in på scen. Det var bara tabu. Det skedde inte, det var bara att svälja. Efteråt, ja, då kunde man vara sur. Men om vi bråkade om något så var det inte pengar. Det var inte för att någon inte hade bjudit in på middag, utan det var för att någon hade stått en centimeter fel eller sprungit för sakta eller gjort någonting. Så akten led att de komiska effekterna inte gick ut till publiken. Då var man sur när man kom in i omklädningsrummet. Det är möjligt att jag har glömt några fighter, men det är inget så hemskt som har hänt under åren så att det har satt sig i huvudet. Du, vi har lite andra bilder vi ska visa, tänkte också, Tommy. För att vi har nämligen, ni har jobbat här med ett par grabbar som, jag tyckte jag såg ut som jag, men det var det inte. Och nu ramlade lite, det var han det. Jag tänkte på det här. Det här är den bilden vi såg, här är den bilden vi såg. Och här har vi då Love, Happy Christmas från Siegfried & Roy. Ja. Och nu vet jag inte, det finns väl bara en halv Roy kvar, tror jag, eller något sånt där. Han höll på att bli uppkäkad. Ja, stackaren. Ja. Alltså det är ingen rolig, det ska man inte skämta om. Nej. Det var en olycka som hände, så han höll på att stryka med. Ja, verkligen. Men de har slutat jobba. Ja, de. Jag tror aldrig att de kommer att stå på scen igen. Och jag tror inte Siegfried kommer att stå på scen med någon annan heller. Nej. En annan bit. Att han skulle ha ett sug att gå på scen med någon annan än Roy, det har jag svårt att tro. Därför de började förmodligen någon gång runt 1967 som professionella artister. 69 jobbade vi tillsammans i Puerto Rico ett år i samma show. Och sen har vi jobbat parallellt i Las Vegas. De har varit på MGM eller på Stardust och vi har varit någon annanstans. Så då har vi umgåtts på dagtid och på fester och sånt där. De skickar julkort till dig? Ja. Varje år? Ja, vi skickar till dem. De är artiga och skickar tillbaka. Här är också här tycker jag blir tungt. Det här är en riktigt American Christmas card, eller vad man ska säga, va? Visst är det det? Ja. Jag tycker det är underbart. Och sen är det som en inbjudan till ett sånt här tempel. Men de här killarna... De
Att det har gått så bra på dem, för dem beror inte på tur. Nej, nej. Utan de är så skickliga. De var så noga. De hade sånt fint kroppsspråk på scenen. Mm. Så det är inte konstigt att de blev så stora. Jag kan säga det att de på slutet nu så hade de alltså löner runt ungefär 100 miljoner dollar per år var. De där två. Det är ganska bra betalt. Klara sig. Så många Camaros. Ja, många Camaros, många tigrar har de också. De har världens största privata vita tigersamling. Ja. Den vita tigern är utrotningshotad och då börjar de spara på dem och vad heter det? Odlar de parar dem. Så bakom huset har de ett stort zoo inhägnat. Ja. Alltså, men du, vi har några minuter kvar. Det här är, jag tycker att det här är en fin bild på er. På veteranerna här. Ja, den är bra. Jag tycker den är väldigt fin. Alltså. Det här är ju på slutet, då är vi fyra. Då har det gått från 14 till 10 till 7 till 5 och till 4. Han, kaptensmössan påminner väl lite om mig? Gör han inte det? Jo. Va? Jo. Ja. Nu Tommy ska vi titta på ett collage, tänkte jag här. Ja. Vi ska se vad veteranerna har varit med om. Från folkparkerna till Las Vegas, jag vet inte. Vi kommer att få se mycket och det kommer komma nu. Vad väcker det här för känslor när du ser det här? Collage. Ja, det är på något sätt som igår. Känns det som. Och det är ju ett tag sedan. Men jag kommer ihåg varenda detalj. Mm. När börjar ni sluta så att säga som grupp? Det var ju en naturlig avknoppning. Vi var 7 när vi blev proffs. 66. 1972 så hoppade 2 av. Då hade de fått nog. Mm. Eller deras fruar hade fått nog, ville hem till Sverige. Och så fortsatte vi 5 och sen håller kosacken Leif Olsson på att dö i ett hjärtfel. Så han får en pacemaker och kan inte han fortsätta. Då får vi lägga om det till 4. Så ifrån 1975 till 89 är vi 4 stycken. 83 slutar kapten, då ersätter vi honom med en ny kille. Första gången vi ersätter någon. Mm. Då var vi tvungna, vi kunde inte fortsätta på 3, för det hade liksom inte gått. Nej. Och sen skotten Alf ersätter vi 85, för då har han fått nog. Mm. Han har ont, knäna. 86 tror jag ersätter vi Olle, lilla Olle. Mm. Hans son. Ja, just det. Jätteroligt. Och 89, 87 ersätter jag mig själv i Stockholm.
med en kille som heter Staffan Södergren som idag är generaldirektör för Svenska Gymnastikförbundet. Vet jag i alla fall. Ja. Jag har läst om honom i tidningarna, men vi har inte träffats. Nej. Vi har inte träffats på alla de här åren sedan, alltså sedan typ 89. Ja. Mm. Och 89 lade jag ner gruppen. Varför? Det kändes inte bra längre. Nej. Det kändes som att du var inne på det här, blir man trött att gå in på scen och börjar man få andra tankar. Och jag började fundera på att nu har jag gjort det här i 30 år, finns det någon annan sida av livet också? Ja. Och det fanns det. Mm. Så kändes det. Det kändes i kroppen, det kändes mentalt svårt att, att tuffa till sig och gå in och vara på topp. Mm. Det är ändå ungefär en prestation som att springa 3000 meter hinder, det är 8 minuter. Mm. I det högsta tempo, upp och ner, upp och ner. Mm. Och vi sprang 15 000 gånger, sprang vi 3000 meter hinder ungefär. Mm. Och sen lägger man av. Mm. Vad gör du idag? Jag håller på med olika affärer, projekt runt om i världen. Jag är involverad med undervattenslaboratorier i Ryssland, i Murmansk, Kamchatka och Vladivostok och tar fram nya läkemedel ifrån undervattnet. Mm. Från sånt som finns där, från krabbor och sånt. Och jag håller på med gummiåtervinning. Tommy, det har varit fruktansvärt roligt att du ville komma hit till oss och gästa oss och få dela med dig av dina veterankunskaper. Ja. Det var väldigt roligt att se. Och jag tror att veteranerna kommer att återuppstå i en eller annan form. Man vet aldrig. Tack för att du ville komma hit. Det var jättetrevligt. Tack så mycket. Hej då.